Hej, här kommer jag. Jag har precis varit och akkrediterat mig och ska nu iväg på mitt torrrep. Hoppas att jag inte slår ihjäl mig på vägen dit. Det är jättehalt. Och här är min jättestiliga chaufför. Oj, nu blir jag lite nervös här. Om jag inte halkar så blåser jag bort. Men jag ska se om jag kommer in. Hej, ska vi dra? Vi drar direkt till Hawaii. Vi hoppar här. Och... Jag har lite ny bil så jag har ingen aning om hur jag kör den här. Nej, men det blir nog jättebra. Kör. Nu är vi på väg till vårt torrrep. Så där kan man bomsa. Det känns väldigt tryggt och stabilt. Inga konstigheter, inget konstigt alls. Grejen är, du vet den här bomsen, den vill inte som jag vill. Så du... Men jag tycker det ser jättebra ut. Erik, hur tycker du känns inför det här torrrepet? Är du laddad, taggad? Det känns torrt. Nej, det känns kul. Det känns jätteroligt. Jag måste bara fokusera nu för att det här kommer att sluta illa annars. Kolla vilka köer! Det här är bra. Nu tror jag de saknar oss på torrrepet. Om jag ska vara helt ärlig. För att vi är väldigt sena förmodligen, antar jag. Lite pinsamt. Uh-oh. En rondell gillar inte jag. Okej, vilket håll? Är det något som kan säga... Okej. Nej, nu kör det höger. Helvete. Nu blir det lite dålig stämning här. Men vi vill ju inte komma för sent. Pinsamt första dagen i Linköping. Och... Okej, vänta. Är det någon som vet vad vi ska? Här bak. På riktigt. Hej. Tja. Ja, vi har kört ut i skogen. Nej, men alltså vi hittar inte riktigt. Så vi tror att vi har hittat nu. Ja. Jag hoppas också. Det är lite underligt här faktiskt. Det är skit. Vi har det bra. Vi är magrilen. Ja, det verkar som att vi börjar närma oss. Typ här ställer jag mig. Så, nu är framme. Då kör vi. Nu måste jag dra. Ja, oj herregud. Vilken resa. Har jag vansinnet och mitt huvud i behåll, det vet man aldrig. Nu är vi i alla fall framme och vi har jättebråttom. Erik har gjort ett fantastiskt jobb som chaufför och vi kom fram med säkerhet. Så nu måste jag springa in. Ha det så bra!